Hej allesammans och välkomna till den konstiga vinkeln. Jag heter Margareta och är certifierad makeupartist. Och någonting som jag får jättemycket frågor om på min kanal är: kan du visa ditt makeupartist-kit? Och det här är alltså mitt professionella makeupartist-kit. Jag gjorde en sån här när jag började på makeupstudion förra året. Och då visade jag er denna väska med innehållet, allting som vi fick när vi började utbildningen. Jag har också köpt till en till väska efter det. Och dessa väskor kommer från Färgkollektion och finns att köpa på färg.se eller färgkollektion.se. Och jag kommer länka dem här nere. Och alla länkar där jag länkar saker är reklamlänkar, så att ni vet det. Men nu tänker jag helt enkelt att jag ska börja visa er vad som är här i. I stort sett allting finns kvar från när jag läste makeupartist. Allting är inte i mitt kit jämt. Det här är ett ganska standardkit. Jag har inte alla paletter i. Jag har inte alla olika typer av foundations i, för att jag har andra varianter och sådär. Det saknas också en del. Alltså jag har saker som man fyller på hela tiden också, givetvis typ fransar och sådär. Allt ligger liksom inte hela tiden i kittet. Så om ni tycker att det är lite lågt på någonting, eller till exempel då, så vet jag med mig att jag har ganska lite paletter, vad jag tycker då, i mitt kit, så är det helt enkelt för att de ligger inte där jämnt. Jag ändrar det beroende på vad jag ska för ett jobb. Det här är ett ganska standard kit, kanske för en bal eller en bröllop, brudtärnor och så. Men nu tänker jag helt enkelt att vi struntar i det här introt och kör igång. Så här ser alltså väskorna ut i alla fall, tänkte jag passa på att berätta då. Det här är den stora väskan, den har hjul, den har ett teleskophandtag, den går bara här, den har lite fickor på sidorna. Där har jag ingenting nu, jag har ett litet sånt där regnskydd bara. Och sen öppnar den i ett lock, ni kommer få se mer i den snart. Och den mindre väskan har en lång, vad ska man säga, ett strap som jag kan ha på axeln eller bära i den, och den öppnar också precis som förra. Men jag tänker att jag börjar med att visa den lilla väskan och sen hoppar vi över till den stora. Det här är alltså den mindre väskan då som jag har köpt till själv. Och så här ser den ut när man öppnar den, och jag tänkte att jag skulle ta bort den här i locket. Locket viker ner tyvärr, det står inte upp. Men här i så har jag sånt här som jag använder mer eller mindre för alla kunder. Det är en kam, det är några ögonbrynspennor som jag hade till ett jobb nyligen, använder inte vem. Jag har vattenfast mascara, bryngel, ögonskuggsbaser, läppglans, franslim, lite lukta gott i min mun, sugrör, kajalpennor, mascara, soppåsar och så. Och den sitter liksom i mitt kit, liksom i locket då på den här lilla. Så den lägger jag här bredvid. Sedan har jag två stycken såna här som man kan vika ut. Och i de här då så finns det egentligen två saker. Alla mina olika sprayer, vatten, alkoholer, bioderma, alltså micellärvatten, borstrengöring, jag har mina visitkort, tuggummi. Här har jag en sån här som jag använder varje gång. Det här är mina ögonskuggsbaser. Jag har en sån här Avene, alltså vattenspray helt enkelt. Jag har lite setting sprays, Fix Plus. Jag har också mina två gel eyeliner. Jag har ju både färg och Max. Båda svarta. Jag har också en brun lite längre ner i kittet. Jag kommer inte visa exakt varje produkt. Vill ni se det så kan jag gå in mer på djupet en annan gång. Jag kommer visa lite överskådligt. Här på den här sidan så har jag lite shadow shields. Jag har tops, pennvässare, en sån här liten söt, vad ska man säga, men en liten palett helt enkelt. Jag har min kakelplatta, lite hårspännen. I de här olika också har jag till exempel, här har jag lite engångssvampar. Och här i har jag andra engångsgrejer, som till exempel spoolies och lip wands. Och där har jag också lite avklippta shadow shield som jag använder väldigt ofta. Och det är allt då som är de här första fackorna. Så då pluttar vi ut dem. Sedan har jag gjort den här. Det här är mitt lilla glitterskrin. Och det här är det enda som inte ligger i necessärer. Jag tycker det är lättare att sortera upp saker i necessärer och sådär. Men just den här har jag inte fått något hem, för jag gjorde klart den här igår. Jag har haft dem i andra tillbringare innan, men jättegött. Sedan har jag givetvis en stor handsprit. Den här och alkoholen, alltså måste man alltid ha med sig. Jag kan inte göra ett enda jobb utan dessa två, om jag vill hålla det hygieniskt. Sedan har jag också här i mitt brushbelt, och just nu så är det ganska tomt för jag har precis varit och jobbat, så att en hel del borstar, framförallt till ansiktet här, är tvättade men inte torkade än, så de är inte ilagda tillbaka. Sedan har jag också en liten first aid grej som jag fick när jag läste på universitetet. Här i har jag lagt i lite allt möjligt, du vet, tamponger, tops,
ett litet sy-kit, några extra så här limgrejer till fransar om bruden eller tärnan eller någonting inte vill att jag ska stanna kvar och checka upp sminket, men ändå vill se till att, ja, men vet, om man har gråtit så kanske franslimmet ramlar av. Jag har lite handdukar här i botten som jag använder både för att skydda bord som jag är på och om någon behöver tvätta av sig eventuellt smink de hade på sig när vi sågs eller så. Sedan har jag en necessär här. Det här är de necessärerna jag använder. De är köpta på Wish, jag har haft andra från färg innan, men jag störde mig på att de var trekantiga upp till så man kunde inte fylla dem till max. Det här är alltså en liten necessär med sånt som jag varje gång jag har en kund lägger fram. Här i är det en 9 pans Makeup Geek palett, ni ser min neutrala. Det är min brow palett ifrån Anastasia Beverly Hills. Det är alltså den här pro paletten. Det är Linda Hallbergs Infinity palett. Sedan har jag en Z-palett med alla Anastasia Beverly Hills kit skuggor och några ifrån färg som jag tyckte saknades. Och sedan har jag min stora blandpalett ifrån färg som jag använder varje gång jag sminkar någon utan undantag. Nu ska vi se här. Och sist men inte minst i den här lilla väskan så har jag all min hudvård, rengöringar, krämer, oljor, cotton pads, allting så. Det här är alltså sånt jag använder innan något smink kommer på kunden. Det är peelingar, det är krämer, det är såna här om man har ett munsår, vi ska gömma det. Det är lite vaselin om man ska färga bryn till exempel. Och apropå det så kommer jag på det nu att mitt brynkit ligger i köket, för det använde jag på 2 av mina vänner igår. Micellärvatten, toner och sådär. Jag försöker använda så mycket ministorlekar som möjligt. Det är inte alltid samma produkt i dem som det står på förpackningen. För att det kan vara ibland så att jag har snott en förpackning som har tagit slut och som behöver vara lite mindre. Så det här är alltså allting som jag har i min första väska. Och nu byter vi ner oss och tar den stora. Här är alltså min stora väska, jag har öppnat den, det är bara samma flörp. Man öppnar locket och den här håller dock uppe i den här stora. Och här finns också sån här cardboardband om man vill sätta i en sån, du vet, det hade alla sugrör och sånt där. Men jag har bestämt mig för att jag behöver inte det i den här delen. I den här delen så har jag alltså bara necessärer i stort sett. Inga lösa grejer. Nu ska vi se. Här öppnar den en flärp, den åker liksom helt ner. Och här gör jag också till exempel min cape och så. Där kan jag ligga lite andra grejer. Jag har också en mapp som jag alltid är med mig som inte är med i den här videon. Där jag har face charts, kontrakt, allt sånt. Så vill ni se en sån video så let me know liksom. Men här uppe så har jag först en liten necessär med lite mer kroppsgrejer. Det är bronzers till kroppen. Det är olja, det är en body lotion med skimmer i som jag håller på att testa ut. Och sådär. Och sen har jag en liten hårspray där i också. Man vet aldrig om man behöver fixa lite hår även om inte jag är hårstylist. Sedan har jag också den här ska egentligen ligga i den översta väskan. Det här är små provburkar där jag brukar skicka med lite läppstift eller så om det är någon som känner att, ja men, om man vill betala för touch-up kit helt enkelt. Sedan har jag mina två stora palettgrejer. Det här är min stora palett necessär till ansiktet. Som sagt, jag har inte allting alltid i mitt kit. De stora färgpaletterna älskar jag, men de tar lite för mycket plats tycker jag. Så jag har valt att göra så här, framförallt när de ligger framme. Jag har en gigantisk Z-palett där det är massor av färgskuggorna och lite Inglot highlighters. Jag har ett Huda Beauty glow kit som jag inte använder själv som ligger i kittet. Ett Infinity Deep, ni såg att jag hade Infinity paletten i den väskan där jag alltid lägger fram. Den här lägger jag alltid fram om det är en mörkare modell. Men min klientell är ungefär som jag, ganska bleka, men jag sminkar också mer mörkhyade kvinnor eller helt enkelt bara mörkare mig själv emellanåt också givetvis. Och självklart har jag ju då grejer till det. Sedan har jag också två utav Max nya kontorkits. Jag har både den mörkare och den ljusare. De här är sjukt bra för ett kit tycker jag. Den går ju ställa så, kommer jag på. Sedan har jag en Kali Contour och en Ablaze Face Palette. Och Kali Contouren, jag har ju en självklart i min egen privata kollektion. Men alla saker som är i mitt kit, det är till kittet. Jag delar inte speciellt mycket. Även om ögonskuggor eller puderprodukter inte delar basiller, så är jag mer försiktig och mer renlig med mitt kit än vad jag är med mina personliga saker. Däremot så har jag inget problem att ta en ögonskuggspalett som jag har varit väldigt, väldigt rädd om från min privata kollektion och dela med mig, eftersom det inte är någon hazard så.
Sedan har jag också en färgpalett som heter Strobing Palette Dark, som är en av mina absoluta favoritsaker som vi fick i kittet från skolan. Den här använder jag så mycket. Så mycket. Så fin. Så det där är alltså paletter till ansiktet. Sedan har jag en palettgrej, och det här är som sagt de paletterna som jag brukar ha med mig jämt. Ibland om jag är såhär, men jag vet att jag ska gå helt bananas, då tar jag inte alltid med allt, men det här är det som jag brukar ha med mig. Jag har med mig väldigt blandat. Jag har väldigt mycket high end grejer i mitt kit, väldigt dyra grejer men också väldigt billiga. Jag har extremt bra produktkännedom, om jag får säga det själv, med tanke på hur stor sminkkollektion jag själv har och hur mycket jag har testat. Så att dyrt är inte alltid bäst, utan jag har hög kvalitet i mitt kit. Jag har Colourpop och en från Beauty Bay. Jag har Illa Maska, Zoeva, Too Faced, Shade & Light från Kat Von D. Jag har Huda Beauty Desert Dusk och jag har den här från Carly Bible som är så jäkla fin. Den här köpte jag nu när den slutade säljas, bara till mitt kit. För det här är den perfekta så här brudtärnepaletten alltså. Så himla fina. Sedan går vi ner en våning då, och här överst så har jag mina fransar. Jag har väldigt mycket Depend i mitt kit. Jag tycker att det är väldigt bra fransar, prisvärda och väldigt fina till brudtärnor, bal och sånt, där man kanske vill ha mycket frans men inte super vavavung. Jag har lite tre fransar. Jag har de här, tycker jag jättemycket om mig, från Lash On Lashes. De är svinbra. Sen har jag lite stackade här. Det här är allt ifrån Grimmas till Depend och sådär. Jag har också en stack med Ardells här som jag liksom har plockat ur förpackningen, markerat och klippt ihop för att kunna ha med mig många olika styler, så att det alltid finns någonting för alla. Jag har också massa treben och sånt här i. Om man vill ha singelfransar, väldigt viktigt att ha fransar som passar alla ögonformer, alla tillfällen, alltid. Så jag hade kunnat ta med mig tre gånger så mycket fransar, men det är det här jag nöjer mig med just nu. Jag har jättemycket dock i min låda här med massa backup-produkter. Vad har vi sen då? Vi kan ta den här som är längst upp. Här har jag en pouch med, den här skulle jag vilja göra om. Jag tycker att den här är lite onödigt rörig. Jag skulle behöva någon typ av som de står här i. Ni kommer se på mina andra vad jag menar. Här är i alla fall primers. Jag har allting ifrån Smashbox, Smashbox Cover Fix, Makeup Forever, flera strobe creams ifrån MAC som jag älskar. När vi läste på makeupskolan så var primer inte en big deal, det var ingenting vi fick lära oss. En bra bas är en bra bas, men jag håller inte alltid med. Jag har också en del puder, och jag har huvudsakligen tre sorters puder. Färgspuder i alltså den ljusaste, den transparenta liksom, en medium shade och en dark shade. Det är mina absoluta favoritpuder, by far. Sedan har jag Laura Mercier här i, för att det är många som, det där är lite så här brand recognition, att folk är såhär, åh, jag vet att det är det bästa. Sedan har jag givetvis ett RCMA som är amazing. Och sedan har jag tre pressade Next to Nothing puder från MAC i light, medium och deep dark. Och deep dark är jättefin som en lätt bronzer på väldigt många också. Så den här skulle jag vilja göra om lite, men den är lite rörig som sagt. Men annars så tycker jag verkligen om upplägget. Här från kanten då, så har jag, här är det lite rörigt då, för här kan ni få se på ett ungefär. Här är bronzers, highlighters och vad heter det? Bronzers, highlighters och blushes. Jag har lite liquidprodukter, jag har Hourglass, Marc Jacobs, Physicians Formula, Hoola, mina favoriter ifrån Body Shop. Jag har flera olika MAC här, jag har Give Me Sun, jag har Soft and Gentle. Jag har Everglow-hjulet, perfekt för de som vill ha mycket highlighter från Ofra. Jag har min kittets Tande Chanel bronzer, krämbronzer, universums bästa krämbronzer. Jag har en blushpalett ifrån Elf. Och sedan har jag den här som jag är väldigt nöjd med att jag har gjort själv. Och det här är mina fem favoritpigment ifrån färg. Och det här är Extra Pearl, Swirl, Bubbly, Pink Satin och Brons. Och de här är så bra. Här finns det någonting för alla, eller blanda till alla. Så highlightermässigt är den här magisk. Jag rekommenderar alla att göra så här om de har typ pigment snarare än fasta produkter. Och de här produkterna här i är ju som sagt inte sånt som jag har för min egen kollektion, utan det här är bara kittets. Sedan har vi, här i finns det blandad kompott. Det här är läppproduktsgrejen. Den här är jag inte så nöjd med, men det kommer säkert ändras. Mina favoritläppglans på alla är ju Färgs. De är magiska. Här i har vi två stycken stora knyten med läpppennor. Det är allt från Färg till MAC till
Isadora, you name it, jag har lite läpp primers. De här paletterna från NYX är guldvärda att ha, speciellt när man håller på med någon typ av fotoshoot där läppfärgen inte behöver hålla, du vet, ett helt, liksom ett jäkla massa tid, och inte då vill slösa dyrare läppprodukter liksom. Förstår ni vad jag menar? Ibland så kanske jag byter läppfärg 7 gånger typ, och då är det lite onödigt att använda ett läppstift som kostar 1 miljard. Det här är också en ganska ny investering, jag har aldrig använt den här än faktiskt. Det här är Anastasias läpppalett, där kan man blanda vilken färg som helst. Jag har också en massa här borta liquid lipstick glosses, och det är allt från Kat Von D till Anastasia till, den här är så jävla fin, vad heter det? Det här är från Estée Lauder. Jag har också Body Shop och mycket annat. Så jag har mycket läppprodukter, men där är någonstans där jag verkligen känner att jag kan utvecklas, nu ska vi se, utvecklas och köpa mer produkter som är lite lättare att ta med. Jag gillar de här paletttyperna liksom. Eller så skulle jag vilja göra en egen läpppalett. Jag har köpt massor utav läppstift ifrån MAC, Färg, men massa, jag kommer inte ihåg nu, som jag vill göra en egen läpppalett av, men jag vill hitta den perfekta läpppalettshållan liksom. Sedan är det lite flytande foundations, och i den här så har jag egentligen 2 varianter, och det är Fit Me Matte & Poreless ifrån Maybelline, och sedan är det Färg Kollektions Mineral Liquid Powder Foundation. Powder foundationen är perfekt om man är oljig, wow vad fin den är, och Fit Me Matte & Poreless är en av mina absoluta favoritfoundations som jag tycker passar på alla. Jag har alla färger som finns i båda, och jag gillar de här supermycket. Och Fit Me Matte & Poreless använder jag väldigt ofta när vi har makeupkurser, där man alltså sminkar sig själv, vi är många, vi blandar färger, vi hittar färger. Jag hjälper folk att identifiera sina undertoner och allt sånt där. Och då gillar jag att använda de här för att det är igenkänningsfaktorn, att de också kan gå om de vill och direkt efteråt gå och köpa sin färg i den som vi har tävlat ut liksom, den vi har tränat på liksom. Så det är de 2 flytande foundation som jag har i mitt kit. Jag har också flera andra foundations som jag nämner som inte alltid är i mitt kit. Jag har mineral foundations, jag har fler liquid foundations. Jag har nyligen köpt, men inte ens haulat på kanalen än, 6 färger utav Armanis Power Fabric och Armanis Luminous Silk som ska in i kittet, men just nu så känner jag att det räcker med det jag har i. I den här då så ser det lite annorlunda ut. Nu ska vi se här. Det här är min sista basproduktsgrej. För det första har jag gjort en egen foundation palett med alla mina färger i Cover Foundation serien ifrån Färg. Älskar den här så mycket. Sedan har jag också ganska nyligen, inte hunnit använda super mycket än, det är RCMA's VK11. Det här är en concealer och foundation, alltså alla krämprodukter, så högpigmenterad. Och sedan köpte jag också de här på Black Friday, väldigt populära grejer. Det här är Cinema Secrets Pro Cosmetics, alltså det här är deras, och som ni ser har jag markerat upp allting. Det här är deras Pro Lines, lite likt RCMA. Så högtäckande, håller riktigt, riktigt länge på huden och kanonbra. Kan användas som concealer och allting också. Sedan har jag lite lösa såna här correctors, jag har en och fler här i, ifrån Färg, som jag inte har depottat än, men jag ska göra det på samma sätt som jag gjorde Cover Foundationen. Sedan har jag 2 stycken concealerpaletter ifrån MAC, jag har Light och Medium Deep, där jag kan blanda den nyansen som jag behöver. Sedan har jag också blandade concealers i mängder här i, som är flytande concealers. Det är allt från Colourpop, LA Girl, Fit Me, det är L'Oreal, det är Maybelline, det är massor. Och oj, nu visar jag inte ens. Men det är massa här i som sitter i olika färger och nyanser. Och jag har försökt att plocka så att jag har till alla människor i alla spektrum. Och det har jag verkligen. Jag skulle kunna sminka alla hudtoner. Och det där är egentligen hela mitt kit. Alltså jag vet att jag inte går igenom det jättenoga, men jag gör det gärna om det är så att ni vill se mer. Fråga jättegärna frågor om ni har något speciellt. Är ni makeupartister och vill ha lite tips och tricks och så, så let the girl know. Jag hjälper er jättegärna, jag tycker det är jättekul att göra såna här typer av videor. Jag är väldigt sugen på att göra fler makeupartist-relaterade videor. Så vill ni se det, säg bara till vad ni vill se. Det kommer en hygienvideo snart, det har jag lovat länge, där jag tvättar borstar, pratar lite om hur man håller sminket bra och renligt och sådär, även om du är hemma utan att jobba professionellt med smink. Så, hoppas att ni tyckte att det var kul att se hela min sminkkollektion när det kommer till mitt kit. Vill ni se någonting mer specifikt, let me know. Ha en jättebra dag, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!